Boel Larsson heter jag då, alltså, kommer från Kungliga biblioteket där jag har jobbat väldigt många år, framförallt med det tryckta materialet då, tryckta svenska materialet. Och sen 1 januari i år så är jag någonting som heter programansvarig för pliktprogrammet på KB. Med då uppdrag att jobba med intern styrning och kontroll av mitt ämnesområde så här, inom biblioteket. Så att vi då ser till att vi blir lite mer effektiva och kan samordna våra verksamheter bättre. Och jag tänkte börja med att be om ursäkt för hur jag låter, höll jag på att säga. Jag brukar nästan aldrig vara sjuk, men jag lyckas pricka in en förkylning här precis i slutet av förra veckan. Så det blir inte bättre än så här. Så jag hoppas att ni hör i alla fall. Jag ska ju tala egentligen om leveransplikt av elektroniskt material, men jag tänkte ändå backa eftersom det finns ett samband här. Det har ju hänt väldigt mycket sedan 1661 när vi fick då den kansliordning som då så småningom blev embryot till det vi sedan 1979 kan säga pliktexemplarslagen. Vid den här tiden fanns det 6 boktryckerier i Sverige. De var då ålagda att leverera allt de hade tryckt för allmän spridning till Kunglig Majt innan de fick sprida det här i landet. Det här var alltså en censurlag med andra ord. Sen blev det lite ändring på det 1766 när vi fick den allra första tryckfrihetsförordningen. Då slutade man med förhandsgranskningen och man tittade och koncentrerade sig istället på tryckfrihetens missbruk. Och det här höll man på med så sent som till 1977. Men vi kan ju säga så här, rent kulturhistoriskt så har vi ändå haft nytta av det här. Och idag använder vi pliktexemplarslagen då som ett väldigt bra och viktigt hjälpmedel för insamlingen av kulturarvet och forskningsunderlaget. Om det då fanns 6 boktryckerier i Sverige vid den här tiden som man kunde vända sig till, så är det betydligt knepigare idag när vi ska tala om pliktleverantörer. För att förutom då kommersiella förlag, tryckerier, filmproducenter, organisationer, föreningar, myndigheter och privatpersoner, så kan ni tänka er att det är ganska många då att hålla reda på. Inte bara den kommersiella sidan utan den privata. Sen har vi då en förordning och det har ju kommit en ändring här nyligen som ni vet, men det är inte det jag tänkte ta fasta på just här, utan det är framförallt det som står om KB:s uppdrag. Det är vår instruktion här där det står att vi ska ta emot, förvara, beskriva och tillhandahålla den svenska tryckproduktionen i dess helhet. Och det är inte helt enkelt idag kan vi faktiskt säga, och ni kommer då få höra varför här snart. Den digitala trycktekniken, den har vi haft ganska länge som ni vet. Och den medger ju idag att man kan producera väldigt små upplagor som passar variabelproduktion. Det kan vara personaliserat tryck. Man gör skräddarsydda lösningar antingen för en enstaka person eller mindre målgrupper. Och ett exempel på det här är att man kanske kan byta ut några sidor i en tidskrift. Man kan variera omslaget på en tidskrift lite grann för att anpassa sig till sin egen kund. Och nu vet inte jag om man kan lyckas med det här konststycket och få fram den här. Nej, det här blev inte bra. Kan vi se. Jag tänkte ta fram den här länken från Elanders här. Och så här. Kontroll och klicka på den. Ja, den är nöjd. Där har vi det. Den är bra. Kan vi se om han kommer tillbaka. Ja. Elanders, de är ju då en stor tryckerikoncern. Och de har då informerar då sina kunder om alla fördelar som finns med det här med variabeltrycket. Nu ska vi se om vi lyckas scrolla lite här också. På nedsidan. Sådär. Här står det just om, ni ska bara få en lite kort blick här för att se så inte ni tror att jag står och hittar på här. Det här är alltså verkligheten som den skildras och som vi då har att förhålla oss till. Man gör då här en presentation av
fördelarna med variabeltryck och vilka lösningar man kan sy ihop för sina kunder. Ja, ska vi se om jag lyckas komma tillbaka här. Tack. Den bara. Sådär då. Bra. 2008, då skrev Dagens Media om någonting som var väldigt sensationellt, och det var då en gratistidning som heter Glow, som då skulle ges ut i 325 exemplar i olika köpcentra. Då planerade man att ge ut 6 nummer per år, och det skulle vara 9 editioner för varje nummer. Det här blev ju då lite bekymmersamt för oss, för det är ju väldigt svårt att veta om vi verkligen har fått in allt, oavsett hur vi anstränger oss, oavsett hur vi informerar. Och för det första frågan man alltid får är, vad är det som ni saknar? Det kan vara väldigt svårt att hålla reda på det så sen när det ser ut på det här sättet. Så det är också en utmaning. Men jag kan säga att vi har faktiskt flera nummer av den här tidskriften. Vi har flera editioner. Även om man inte kan samla in det här komplett, så är det väldigt viktigt att vi håller hög ambitionsnivå och att vi samlar in det. För att det här är en otroligt intressant och viktig tidsspegling. Man kan tänka sig om 15-20 år framåt när man talar om variabeltryck, när man talar om editioner och så vidare. Vad man menade då. Sen är det ju då många föreningar och privatpersoner som nu kan trycka en väldigt liten begränsad upplaga. Man gör det på egen bekostnad. Man kan till och med göra det själv med den tryckteknik man har hemma. Så man kan bli både sin egen utgivare och sin egen bokhandel, kan vi säga. Och vi ser ju också på Kungliga biblioteket att just egenutgivningen, den har ökat markant. Vi har väldigt många exempel på det i våra samlingar. Då kan man ju tänka sig att om vi då ska nå ut med information till alla de här privatpersonerna då som uppfyller kriterierna för leveransplikt, så är det en väldigt, väldigt stor utmaning. För cirka 15 år sedan, då trodde ju väldigt många att den tryckta boken skulle vara stendöd inom en snar framtid. Internet var ju på frammarsch. Ofta kunde man se skrifter som publicerades både i tryckt form och som pdf-filer. Och den elektroniska publiceringen var ju väldigt framgångsrik. Inte minst genom sina ekonomiska fördelningar, för att nu behövde man inte några dyra lagringskostnader. Det var lätt att trycka upp om och om igen vid behov, och synnerhet om man då ville ha enklare pappersutgåvor. Och det var väldigt lätt att ändra i delar av texten. Nu väntar man sig att nu väntar en omfattande tryckeridöd. Och visserligen var det väldigt många tryckerier som gick i konkurs, men de som lyckas ställa om till digital tryckteknik och nischa in sig på marknaden, de har överlevt och har absolut väldigt stor framgång, kan vi säga då. Sen finns det ju också då nya produktionsformer som crossmedia och global publicering, produktion, alltså när väldigt mycket av verksamheten sker utomlands, även om det är avsett för spridning i Sverige. Vi har aktörer som information brokers eller trycksaksförmedlare som inte är pliktleverantörer, men som sitter som spindeln i nätet då vid de här produktionerna. Och det här komplicerar ganska mycket för vår information och våra kontakter och möjligheter att få in materialet i dess helhet. Sen har vi ju då den elektroniska publiceringen som är, precis som Johanna visade, det är en ganska förvirrad situation idag när vi håller på att gå över från höger till vänster, fram och tillbaka, så folk vinglar väldigt mycket. Och det återspeglar sig ganska mycket i publiceringen också. Det finns ju ännu i alla fall ingen stark aktör i Sverige för e-bokspublicering på samma sätt som Amazon är det. Vi har förlags- och tidningsbransch som vinglar väldigt mycket och försöker hitta sin roll i en väldigt snabb, föränderlig värld. Och vi har då samtidigt de här tryckerierna som skapar helhetslösningar för sina kunder med en blandning av tryck- och internetlösningar. Även om forskningen bygger allt mer på elektronisk publicering, så finns det fortfarande en oändligt mängd analogt material som är väldigt, väldigt intressant som källor för forskningen. Och det vet vi ju alla att det är väldigt dyrt och tidskrävande att digitalisera
det analoga materialet. Och sen, som vi har pratat om här om igen, så sätter jag också upphovsrätten gränser för att kunna tillgängliggöra det på ett enkelt och smidigt sätt. Vi lever ju idag på KB, och jag kan ju säkert garantera på flera andra bibliotek också, just med vad vi kallar för hybridbiblioteket. Där vi inte ser alltså någon så där enorm minskning av det tryckta materialet, men samtidigt så får vi ett ökat elektroniskt flöde. Och den här förväntade minskningen av tryckproduktionen och bokens förebådade döden, kan vi säga, den är definitivt skjuten på framtiden. Så kommer vi till temat för dagen då egentligen. Om vi nu talar om pliktexemplarslagen då, som ju då pekar på fullständighetsprincipen, så gäller det absolut inte när det gäller insamlingen av det elektroniska materialet. Och det här är då en medveten satsning från vår uppdragsgivare. Det står i propositionen att det inte är möjligt eller rimligt att leva med, eller att leveransplikten då ska samla in allt elektroniskt material som publiceras via nätverk i Sverige. Och då har man istället fokuserat på de som huvudsakligen har automatiskt grundlagsskydd för sin publicering. Man menar på att om man fått ett särskilt grundlagsskydd för publiceringen, så är det ett tecken på att då är innehållet där väldigt viktigt i yttrandefrihetshänseende. Och ni kommer ju så småningom att märka här att privatpubliceringen är ju helt exkluderad ur den här insamlingen, kan vi säga. Å andra sidan kan vi också säga så här, vi har inte tidigare heller samlat in telefonsamtal eller samtal på bussen. Vi har väldigt få privata dagböcker i våra samlingar. Det har ju varit väldigt många åsikter om den här e-pliktlagen, hur den är utformad, att det verkar töntigt, att man inte har förstått någonting och så där. Men det är väldigt få som har fördjupat sig i den. Nu tänkte jag ta med er på en liten snabb guidatur här igenom, så får vi se om ni, vad ni tycker om den när ni har hört lite mer. Den trädde i alla fall i kraft den 1 juli 2012. Den börjar då med en övergångsperiod på 2,5 år. Den är snart konsumerad, ska vi säga. Och där är det då ett utvalt antal leverantörer, de är 60-tal leverantörer då, som tillsammans med KB ska ta fram tekniska och administrativa strukturer, så att vi får ett förhållandevis bra flöde 2015, för att då trädde ju den här lagen i full kraft, kan vi säga. Vi fick också en förordning kopplad till den här lagstiftningen. Den kom 1 januari 2013. Och där står det bland annat att KB har rätt att utfärda viten till leverantörer som då inte gör det de ska, kan vi säga. Men vi har också möjlighet att bevilja undantag i vissa fall. Och vi kan också fatta beslut om att man får leverera över nätverk. Det här kan ju låta lite konstigt, men jag kommer till det sen. Det finns tre stora grupper av pliktleverantörer som är definierade. Jag har nämnt några då. De här som har automatiskt grundlagsskydd för sin publicering enligt yttrandefrihetsgrundlagen. Och då är det ganska många som omfattas. Det här är ju då under förutsättning att de har en webbplats som de publicerar också elektroniskt material på. Och det kan då vara föreningar, organisationer, det är dagspress, radio, tv, publicister, producenter och förlag. Och det man ska tänka på, att alla de här gemensam nämnarna för dem är att de har en analog produktion i botten av sin publicering. Så de har alltså både analog och digital produktion. Det gäller inte för de här som definieras som aktörer som yrkesmässigt låter framställa elektroniskt material. Det kan vara någon som ger sig startar då en e-tidskriftsutgivning till exempel, men inte har någon tryckt utgivning tidigare. Sen finns det då kommunala myndigheter och statliga myndigheter under regeringen, det är tredje gruppen. Och som ni ser här så finns det inga spår av privat publicering. Ja, lagstiftningen skiljer delvis mellan det som regleras då för myndigheter och sånt som gäller för så kallade enskilda leverantörer. Det som är gemensamt för alla leverantörerna är att det som ska levereras är då att det ska vara enstaka filer. De ska vara avslutade av permanent karaktär.
Det står också formulerat att det ska vara avsett och presenteras vid varje visning, som man uttrycker det då. Det ska ha svensk anknytning, kan vara en svensk upphovsman, skriven på svenska språket, eller det kan också rikta sig till allmänheten i Sverige, för det kan ju faktiskt vara producerat utomlands, men det finns då svenska distributörer förhoppningsvis. Sen ska det ju då vara allmänt, alltså tillgängliggjort kan vi säga då, över nätverk. Det finns ett antal undantag. En av de här är undantaget för parallellutgivning heter det. Och det reglerar då leveransplikten för enskilda. Det är ju så här att om man har då ett material som redan har levererat enligt plikt exemplarslagen, alltså analogt material, då ska man inte behöva leverera samma titel i digital form. Det är vad lagstiftningen säger. Vår erfarenhet är att det kommer inte riktigt att se ut så, utan vi får räkna med ganska mycket överleveranser, det vet vi redan. Vi kommer att få både och. Det som ju är väldigt nytt för oss och som vi då förväntar oss väldigt mycket av har märkt redan, det är att vi kommer att få väldigt mycket olika typer av artiklar. Sen kan det vara annonser som rör egna verksamheten. Det är ju webb-tv, videoklipp, poddradio. Kan också vara stillbilder och fotografier, även de kan vara inköpta då från Scanpix till exempel för en dagstidningsartikel. Det som då inte ska levereras är alltså hela de här webbsidorna, hela databaserna eller de programkoder som då databaserna är uppbyggda av. Inte heller det som är direkt sänt, ingenting som är publicerat på intranätet. Och här kommer de här privatpublicerade materialet igen. Men sen är det ju så att sen 1997 så har ju Kungliga biblioteket haft robotinsamling. Man gör alltså svep en eller två gånger per år över den svenska delen av internet. Det här blir naturligtvis bara ögonblicksbilder, men ändå, de finns där. Och sen har det så småningom också kompletterats med att vi samlar in dagstidningar en gång per dag för att se alltså deras webbplatser, hur de ser ut. Den här alltså robotinsamling, kulturarvinsamlingen, den reglerades faktiskt 2002 när det gäller tillgängliggörandet av det som vi har samlat in. Och man kan alltså titta på det här materialet internt på KB, men ingen annanstans, kan man bra veta då. Ja, som ni förstår då så tar ju nedpliktinsamlingen sikte på framförallt innehållet mer än formen. Så att de artiklar vi kommer att läsa så småningom kan ju se ut så här då. Och för en forskare kan ju det vara intressant om man är oberoende så att säga av innehållet. Och inte, kanske inte så. Alltså det innehållet man är ute efter kan ju säga då. Fördelen med att vi har en e-pliktlag, det är ju faktiskt att vi kommer åt det som är lösenordsskyddat i och med att vi har en pliktleverantör som ska leverera det här materialet. Det är det här då som robotinsamlingen inte har klarat av. Det blir stopp när vi kommer till lösenorden. Men vi hoppas ju ändå, även om det inte är lagstadgat på det sättet, att vi kan fortsätta med den här robotinsamlingen. För att det är ju väldigt värdefullt för framtida forskare att få de här artiklarna, videoklippen eller vad det nu kan vara i sitt kontextuella sammanhang. Det är också väldigt intressant för den historiska forskningen. Ja, vad gäller de företeelser som bloggar och sociala medier, vi har ju varit inne på det också lite grann här. Och om vi ska hålla oss till e-pliktlagen så är de ju inte alls leveranspliktiga. Men det finns ju resonemang innanför och utanför KB mycket om det här, att det här är också intressanta företeelser att samla in. Och kanske med en förstärkt ekonomi så skulle vi också klara av att lösa det här. För rent tekniskt så går det ju. Och vi kommer att prata mer om det här under det här året internt på KB inom pliktprogrammet kan vi säga då. Och se om vi skapar då någon form av insamlingspolicy vid sidan av det som är lagstadgat. Myndigheterna då. De ska ju leverera i stort sett det som gäller och på samma sätt så att säga, som gäller för enskilda. Men det stod i lagtexten då bara egentliga myndighetspublikationer. Jag hade lite huvudbry när vi skulle tolka det här vad som avses med det. Det fanns några exempel. Men vi hittade till slut en ganska bra tumregel. Och det är ju då att ta fasta på
det som levererades enligt, eller som ska levereras enligt pliktexemplarslagen, alltså i analog form. Då har man en bra tumregel, för man kan ju då titta lite grann på det är fokus alltså på innehållet, alltså inte omfattningen. Och ja, om det är väldigt långt eller bara kanske rör sig om en sida eller så, det spelar ingen roll. Utan det är karaktären på publiceringen som är det viktiga. Här gäller inte undantaget för parallell publicering. Utan det är lite andra tankar runt kring det här, att även om man har skickat in en tryckt rapport, säger vi, så ska man också skicka in den digitala. För här vill man då se all myndighetspublicering samlad på ett ställe. Och framförallt att det ska vara lätt åtkomst till den. Och det heter då att KB ska bli en nod för myndighetspubliceringen. Riksarkivet kommer ju att ta emot allt det här också så småningom, vilket ju säkert flera av er förstår. De har lite annat uppdrag, de har en lite annan presentation av det de samlar in, eftersom vi har olika lagstiftningar. Här har jag också några exempel på det man kan tänka sig hitta på KB så småningom. Det är alltså promemorier, rapporter, utredningar. Men också utbildningsinformationsmaterial, där får man också komma ihåg att det gäller filmer också. Utbildnings- och informationsfilmer. Det hittar man ganska ofta hos myndigheterna idag. Sen är det författningar och råd. Och dessutom får vi tänka på att också universitet och högskolor räknas till myndigheter. Där har vi ju väldigt mycket som ska samlas in. Avhandlingar, forskningsrapporter, vetenskapliga tidskrifter, working papers och så vidare. Det som myndigheterna inte ska leverera då, det är ju arkivhandlingar som jag pratade om lite grann här tidigare. Alltså delar i förvaltningsärenden. Då är det då inte enskilda referat av domar och beslut. Det är inte remissyttranden, inte interna utredningar och rapporter. Tittar man på nyhetsnotiser, platsannonser, blanketter, PowerPoint-presentationer, allt det här hittar vi hos myndigheterna idag, så är de inte heller leveranspliktiga, för de faller inte under den här regeln för egentliga myndighetspublikationer. Och inte heller det man kan söka fram i interaktiva databaser, för då är det inte någonting som är av avslutad permanent karaktär. Och det ska då vara allmänt spritt, inte via intranät. Och det är ju lite grann om problematiken idag för myndigheterna. Och det har vi varit inne på tidigare idag också, att man visade det här exemplet när man gick till Skatteverket för att få hjälp att fylla i sin blankett. Idag lägger man ju ut allt det här. Tidigare så kunde man gå till Skatteverket, mycket man kunde ringa. Det skrevs brev som skickades ut till allmänheten och så vidare. Idag lägger man ju ut allt det här. Man kommunicerar, man informerar och man kan registrera. Man kan göra väldigt mycket på myndigheternas webbplatser. Och det gäller ju då att kunna navigera rätt om vi tittar på vad är leveranspliktigt och vad är snarare ett arkivmaterial. Det som ska levereras då är ju en kopia till KB. Vi ska själva göra en säkerhetskopia. Och man ska leverera då inom 3 månader från tillgängliggörandet. Och de erfarenheter vi har idag är att väldigt många passar på att leverera när man lägger ut sina texter eller bilder, nu kan vara på nätet. Levererar man en kopia direkt till KB. Hur märkligt den kan låta, så är det så här att grundregeln för pliktleveranserna i det här fallet är att de ska laddas ner och levereras på en fysisk databärare, som det då står. KB gjorde då en intern utredning. Och kom fram till att det då är en USB-sticka som är mest rycktålig för själva leveranserna. Det här är ju som ett kuvert eller paket. Och det är ju innehållet vi är ute efter, kan vi säga. Men vi kan ju alltså också då bevilja leverans över nätverk. Och vi jobbar ju mycket med det för att kunna få fram de lösningarna. För att, som ni förstår, så är majoriteten vill leverera över nätverk. Det är ändå ett extra moment att ladda ner. Det här är mer en säkerhetsventil för en utgivare som kanske inte har så väldigt omfattande publicering. De kanske inte är så teknikstarka. Då ska de ändå ha en chans att kunna uppfylla lagens kriterier då här. Men som sagt, det är ju dagstidningarna framförallt är väldigt intresserade av RSS-lösningar. FTP,
håller vi på att jobba med också, och dessutom ett webbformulär för leverantörer som har ett begränsat flöde och som kanske ändå tycker att det är lättare att leverera över nätverken på fysisk bärare. Johanna pratade här om metadata. Det gäller ju även här. Det är ju informationen om de här filerna som ska levereras. Då finns det 4 lagstadgade metadata som man absolut måste leverera oavsett vad man väljer för leveranssätt. Och det är då information om var och när de här filerna publicerades för första gången, i vilket format de publicerades i. Finns det lösenord så måste vi på något vis ha någon nyckel så att vi kan öppna upp och få tillgång till det här innehållet. Sen måste man ju beskriva innehållet inbördes mellan de olika filerna i en artikel till exempel, så att man vet att den här bildfilen som trillar in hör just till den här texten och så vidare. Men det kan också faktiskt vara så att man har övningsexempel som ligger på webben medan man har då kanske någon huvudbok eller någonting som finns i analog form. Så alla de här sambanden måste ju då presenteras för att man ska kunna hantera det här materialet. Och det är ju då som sagt var för att veta, det här jobbar vi med på lång sikt för att kunna plocka upp det här i framtiden också och tillgängliggöra det. Det här har också varit inne på, rättigheterna. Hur får vi visa upp det här? Vad får vi göra med materialet? Och det kan ju då säga när det gäller e-pliktlagen att där har vi absolut ingen hänvisning eller information om vad vi får göra, utan den handlar bara om insamling. Och det står i propositionen då att regeringen avser att återkomma i den här frågan. Problemet för oss är ju då att vi måste redan nu vid insamlingen veta vad vi får göra med det här materialet så småningom. Och där har vi ju då också tagit metadata till hjälp, att man får alltså fylla i vissa rättigheter som man har redan vid publiceringen. Och vi ser också framför oss att för väldigt mycket av det här materialet så får vi teckna avtalslicenser. Det trixigaste kommer att bli Open Access-publiceringen, för att den är ju väldigt varierat kan vi säga, ganska komplex delvis. Det finns embargoperioder och liknande, och det här måste ju också kunna hanteras så småningom. Sen har vi det här med Creative Commons, och där hörde jag vid någon föredragning vid något tillfälle en extern verksjurist faktiskt som då hade tagit sig an KB, vilket var väldigt rörande. Han tyckte då att egentligen ska KB inte behöva fråga upphovsrättsinnehavaren innan, utan det är bara att lägga ut det här. För att vad man får göra med materialet, det är ju då en fråga mellan upphovsrättsinnehavaren och användaren. Och det är väldigt klart och tydligt in i med de här symbolmärkningen så att säga, i själva filerna. Ja, det var den lilla sessionen. Här har jag nog inte min e-postadress, men det finns många andra och det finns många länkar som ni kan gå in och söka på om ni vill veta lite mer om e-plikten. Stort tack för det. Jag tror att de flesta av oss, ja, vi får gärna applådera. Stort tack också för att du kom hit trots förkylningen. Det är jättespännande. De flesta av oss har säkert hört talas om e-plikt och tänkt att det låter stort och jobbigt och besvärligt. Nu gjorde du det väldigt mycket mer konkret. Men samtidigt så finns det ju skäl att gå hem och tänka, tillhör jag någon organisation eller förening som borde plikta? Antingen plikta in exemplar eller plikta in med att det faktiskt är olagligt att låta bli. Och det gäller även myndigheter, andra organisationer och institutioner. Så jag tror att vi får en del att tänka på i vad vi borde skicka in. Använd gärna kontakterna och ta kontakt om det skulle vara någonting. För att det, är det någon som har några frågor här i rummet? Ja! Och jag ska då repetera frågan i kort form. Hur gör forskare för att kunna komma åt det här materialet? Om det här ska finnas tillgängligt för forskning, det är ett av skälen för e-plikt. Hur kommer man åt materialet? Som sagt, nu har vi inte prioriterat på att utreda hur vi kommer åt det här. Men det finns väldigt, vi har mycket tankar och idéer. Och nu talar jag för mig själv kan man säga. Vi kommer att titta också väldigt mycket på det här. Hur gör man i andra länder? Vi vet att Finland har ju inskrivit i sin lag att det ska finnas tillgängligt också för hela forskarsamhället, alltså deras pliktleveransbibliotek, så att säga motsvarigheten. Norge har ett lagförslag som tittar på den frågan, så det här kan ju vara intressant för oss också och börja rota i, för det här kan jag tänka mig kan ta lite tid. Jag vet att det pågår, Erik, det är också mycket diskussion om det här. Men det är en intressant aspekt, för att det känns, jag vet, jag kan hålla med, det känns väldigt konstigt att man liksom, när det blir så här flyktigt och vitt spritt material, så på något vis så
krymper man det. Men det är det här säkerligen med upphovsrätt som rätten som spökar lite där också, kan jag tänka mig. En fråga på andra raden också. Hur begränsar man vad som avses med den svenska delen av internet? Är det under toppdomänen.se eller hur hanterar man den avgränsningen? Mm. Nu är jag inte rätt person att svara på det här. Han är inte här. Men det, visst är det .se, men det är också betydligt mer, vet jag sedan tidigare. Att det kan vara .com och .org. Det kan vara väldigt mycket. Det kan vara IP-adresser man tittar på. Men jag vågar inte ge mig in i den här diskussionen hur de har alltså gjort den här begränsningen. Utan det, men jag kan, om du mejlar mig så kan jag vidarebefordra den kontakten till dig så får du uttömmande svar istället. Det gällde om vilken edition det handlar om. Vad är den slutgiltiga editionen på en hemsida till exempel? Det är ju så att man går in och ändrar och man kan ändra stora eller mindre saker och stoppa in nya information. Och vad är det som är det som ska levereras? Mm. Det här var ju en vanlig fråga som dagstidningarna ställde också med tanke på hur de jobbar. Och då fanns det någon formulering om att om man skulle skicka in då den första artikeln och hade skett någon förändring skulle man skicka in den förändringen dag två och så vidare. Det här är ju ganska svårt att förhålla sig till. Vi har ju just det här RSS-flödet för det. Att vi ser då för oss att när det sker en förändring så att säga så lägger det sig på kö. För att det här är inget det generella RSS-flödet som gäller, utan det här är ett KB-anpassat RSS-flöde ska jag säga. Så det läggs på kö och sen så matas det på allt eftersom. Så att även täta uppdateringar kan KB ta emot så att säga. För det kan ju också vara väldigt intressant vad som sker i ett flöde så att säga, om man vill ha hela bilden. Det är lite grovt förenklat svarat som du förstår. Tack så hemskt mycket och du ska få din lilla choklad. Tack så mycket.